Det kom in enligt våra interna förväntningar nästan exakt. För oss så, det som positivt kan bemärkas, det är att vi hade mycket högre transaktionsintäkter i våra mobila betalningsverksamhet, för att säga Secure, än vad vi trodde att vi skulle ha. 1,36 miljoner. Och det är vi väldigt glada för. Distributionsverksamheten var ju en av de sakerna också i kvartalsrapporten som har gått ner lite, och det där beror på en av de handlarna som vi har kontrakt med där vi distribuerar koder till, det vill säga SantaStid, som har haft lite problem. Det har varit i samband med någon företagsförsäljning, och deras försäljning har minskat, och det där ligger liksom utanför vår kontroll helt förstås. Och det där är en del av distributionsverksamhetens risk rent generellt. Så det där kommer man få leva med, viss fluktuation i omsättningen i den businessen. Det var en väldigt bra konferens. Det var 700 personer närvarande, och nästan alla stora amerikanska retailers var där. Sen kan jag inte kommentera egentligen vad vi har diskuterat med enskilda retailers och så vidare. Men vad jag kan säga är att amerikanerna har ju en helt annan stil än vi här. Och det är något sorts krig som pågår mellan kort och handlare i USA. Och tonläget är väldigt högt. Jag tror det var någon till och med som sa "We will kick their ass." Medan i Sverige säger man att man ska försöka föra en dialog om att få ner priserna. Det var väldigt roligt. Det var väldigt nyttigt. Vi får väl se vad som kommer ut där. Som sagt, jag har ju svårt att kommentera vad vi gör med enskilda kedjor i USA för tillfället. Vi har ju sagt rätt länge att vi har haft NFC liggande och liksom dammat i vårt labb, och det har vi haft. Och vi har då valt att inte komma ut med det här, men nu har det hänt några saker som gjorde att vi valde att komma ut med det. Det ena är att internationellt så har man ju hållit på med det här med mobila betalningar rätt länge, och vissa aktörer har liksom låst sig vid NFC. Man säger att ja, vi ska göra mobila betalningar, men det måste vara NFC. Och det är ju så att säga faktiskt irrelevant huruvida det är NFC eller QR. Liksom i själva betalningssättet. Men det är en sak som vi har märkt, och då drev det oss ett litet steg på vägen. Sen har vi märkt att debatt här i Sverige bland privatpersoner och sådär har varit, och det är ju sådär liksom lite forum och sådär som man folk tittar på. Att när man har NFC, då är det jättebra och sådär. Och det tycker vi också är fel. Men nåväl, om folk vill ha det så är det väl så. Men jag tror det sista och det viktigaste, det är att Samsung säljer så pass bra just nu. Och Samsung har den typ av NFC-teknik som vi tycker att man måste ha. Det är ju den som kommer att vara i alla telefoner. Och i och med att de säljer så pass bra, så är det nu en större andel telefoner som faktiskt kan ta NFC. Så därför valde vi att helt enkelt baka in ett RFID-chip i QR-koden. Så nu kan man välja. Så antingen skannar du QR-koden, eller vill du använda NFC, så går du nära den här stickersen och så använder du det. Med ungefär lika snabba. QR-koden skulle jag vilja säga, av rent tekniska skäl, är kanske en halv sekund snabbare fortfarande. Men det där är ju en smaksak. Men jag tror det är viktigt här, som nu efter vi har gjort det väldigt snabbt blev en fråga på internationella marknaden. Det är att en mobilbetalningslösning måste kunna hantera både QR och NFC. Därför då blir man ju helt teknikoberoende. Och det finns ju en poäng i det. Så att därför gjorde vi det, och vi har ju då redan börjat rulla ut i, jag tror vi några hundra Axfood-butiker idag, och det går ju fort när vi rullar ut. Nej, det kan jag inte, för att nu är det så många så jag kan faktiskt inte rada upp allihopa. De sista vi har kommit in med är ju, ska vi se, det är Europen. Idag kom vi med Q-Park som är spännande. Det börjar nu bli så många kedjor. Jag menar, jag skriver på kanske fem avtal om dagen med
enskilda butiker och små kedjor. Och ibland så kommer det ju upp någon som vi bedömer vara att det kan vara kursdrivande information. Och då släpper vi det som en pressrelease. I övrigt så kommunicerar butiker och småkedjor och sådär det själva. Och sen så brukar vi lägga ut det på vår Facebook-sida. Men det där, den där frågan får du nog faktiskt sluta ställa. För att jag har inte koll längre, måste jag erkänna. Q-parkreftalet är lite roligt därför att ett skäl att vi släppte det, det är faktiskt så att det kan ju vara kursdrivande på grund av att det är en helt ny kategori betalningar. Alltså, vem har inte stått vid en sån här jäkla betalningsautomat och man, som någon sa vid något möte här tidigare, man vill liksom spränga dem eller någonting sånt där för att det tar sån tid med de nya kortreglerna. För de måste vara online, så en kortbetalning kan ju ta 45 sekunder. Det är ju en evighet där folk står bakom, men man blir tokig. Så att lösa den problematiken, det har ju känts som inte annat personligen bra. Och ungefär hur den där kommer se ut när den kommer i produktion. Jag menar, vi har ju då betan då förstås redan klar. Det är så att du, antingen kan du göra det i en app direkt så du kan betala parkering även om du inte är på parkeringsplatsen. Och så har du en slider där du talar om hur många timmar, vilken zon och så vidare. Eller så har du en QR-kod på parkeringsautomaten eller på stolpar runt omkring. Där du bara skannar den och sen talar om hur länge du vill stå och så säger du pinnar och så okej och så var det klart. Och jag menar, jag måste säga att lösningen är snygg och det kommer att i varje fall i alla små irritationsmoment som man har i livet så tar det bort ett stort för mig.